man från Eriksson och från Metivine och Eriksson och Lucas som sagt var ifrån D-finalen med varma däck här, så att det här kan gå precis hur som helst. Det här, ja, titta med sina varma däck som händer. Alla är långt ut i. Så har vi då Wikström med på andra plats, Kevin i trea. Metivine och då på fjärde plats. Eriksson där på en tredje gång. Och då snurrar han bort sig där. Oj, oj, oj. Lukas Winkvist snurrar bort den kanske en B-final. Utan nu är han sist och backar och tänker att oj, det var ju onödigt. Vunnit en final och leder nästa. Och då snurrar han bort sig själv där borta. Då har vi Winkvist istället i ledningen då. Ja, Kent Winkvist från NMS i Boden till 8.50 med den femte linjen. Finalen och sin andra plats, Metivine och Kevin i 3.